8 7 6, vi slutar då. 5 4, lägg av med det där. 3 2 1 0. Åh, Millennium 2, du är så på. Åh, vi alla längtar så. Millennium 2, och vad ska hända då? Åh, Millennium 2, du är så på. Åh, vi alla längtar så. Millennium 2, och vad ska hända då? Vad ska jag göra? Var ska jag vara? År 2000 kommer men vet inte vart jag ska. Kostymen är köpt och allt är klart för fest. Men vilken är bäst och vilken party är mest? Jag har byggt och hamrat på en jätteraket som ska synas överallt som en stor fet komet. Ångest och längtan delar mitt sinne. Kan ingen hjälpa denna arma finne? Åh, Millennium 2, du är så på. Åh, vi alla längtar så. Millennium 2, och vad ska hända då? Åh, Millennium 2, du är så på. Åh, vi alla längtar så. Millennium 2, och vad ska hända då? Jag har tränat på partyskämt som är riktigt kvicka. Jag har köpt all skumpa som jag ska dricka. Jag har skaffat en sån där räkna ner kalender. Men jag har ingen aning om vad som händer. När som helst kommer klockarna slå. Men var ska jag fira mitt Millennium 2? Kom igen, kom igen.